Så Hilda, ska du ta grisen nu? Kom då. Freja, kom här. Kissa först. Hilda söker för fullt. Hon är 370 meter bort och springer 7 km i timmen. Det känns som hon har något på gång. Ja, då har vi lite upptag här vid vad som vi trodde. Ekade i skogarna. Jämtunnskall. Det är som musik för öronen. Spännande att se vad det är för något. Ja, nu är det verkligen bergfast ståndskall. Näver. Fina grejer. Det här är den absolut vackraste platsen som jag tycker att vi har på vår jaktmark. Den heter Abbogölen. Det är mycket gammal tall. Sen har vi en fin göl här vid. Både en vacker plats och sen är det ju ett mycket bra pass för jakt också. Senast sista året så var det faktiskt så att jag sköt ju en kalv för den älgen som jag tror Freja jagar nu, eller Hilda jagar nu. Och då satt jag ju faktiskt vid den här grillplatsen och grillade lite falukorv och sen så kom de här i kanten på gölen, så fick jag skjuta en kalv här bort i sidan och sen så kunde jag gå tillbaka och äta upp korven. Vi hade även en incident när Freja fick upp en gris och jag och barnen satt här och grillade och så kom Freja och grisen och ställde sig en meter från elden när vi satt där och grillade. Helt otroligt. Givetvis sköt jag inte för
barn och hund var ju i vägen. Men det var en väldigt fin upplevelse. Isterband från vildsvin som jag gjort. Det är ju fin underhållning när man lagar mat och hör på de här ståndskallen som jämthundarna har. Man skulle kunna tro att det är nära 200-300 meter, men det är ju faktiskt 700 meter bort. Och sådana här klara dagar så hörs ju skallet väldigt långt. Det ekar mellan träden. Det är vackert att höra. Vackert att lyssna på. Mat. Isterband och vildsvin. Johnny senap. Försöka smyga på ståndet här nu. Se vad det är för djur. Det är svårt, det är mycket sådana här snö och skare, men vi får göra ett försök. Ja, jaktsäsongen 23-24 börjar lida mot sitt slut. Älgen som jag smög på innan, det var ingen ensam älg, det var ko med dubbelkalv. En sån där ko som är så smart som man kan knappt förstå det. Fick ut dem på 120 meter småspringande på ett hygge. Hade bra stöd, men jag ville inte
chansa att ta ett skott. Så att det blir en skadeskjutning så här i slutet på säsongen. Så nu stänger vi butiken för i år. Och tack för att ni tittat. På återseende.